Det var ganska bra och jag har snus inne. Men det är en rejäl prilla. Ja, men jag är väldigt rejäl pojk. TV-fabriken från Göteborg. Vi är tillbaka i Sveriges andra stad. Kanske den första TV-staden. Tycker jag. Mycket bra underhållning som har gjorts här genom åren. Lasse Kronér, fantastiskt. Vi har pratat om en himla massa. Ja, du gick igenom en hel karriär liksom. Jag fick sån här ångest, ålderskrämper fick jag nu, kände jag, när man liksom gick igenom hur länge man har på med detta. Ändå är du inte 60? Nej, det är jag inte. Herregud. Podden TV-fabriken med Lasse, där du hör allt om från musikjägarna Doobidoo och om Me Too, hör du här i TV-fabriken som du kan lyssna på nu på Spotify, på Acast och på iTunes. Hey!